Let's go. Vad på AV, snacka AI, fick ett DM, ey, vad var vi? Vi var på AV, snacka AI, fick ett DM, ey, vad var vi? Vi var på AV, de sa det var det och jag ville vara med. Jag vill ha hela kakan, ingen kakdeg, och jag har ett bra recept om du vill ha med. För nu är det AV, vi kommer hetta upp det som det var bra sved. Jag är en frisk fläkt, kalla mig AC, för det är bra drag här på vår AV. Kom igen! Hey. Säg mig, vad var vi nu? Jag var lång gång. Levde det här livet, går i slow mo. Läst hela världen runt en omgång eller två. Ska vi på AV, snacka AI, fick ett DM. Hej, vad var vi? Hej, hej. Vi var på AV, snacka AI, fick ett DM. Vi var på AV, inga veckaklockor. Vi kommer dricka till huvudet blir geggamojer. Vi gör detta, ja du vet, du känner folket som blir skitfulla efter jobbet. För det är AV, de ville dra och jag ville dra med. Så jag sa yeah, klart vi drar yeah. Vi kommer då riva detta tak helt. AV, snacka AI, fick ett DM. Ey, vad var vi? Vi var på AV, AV. Snacka AI, AI. Fick ett DM. Ey, vad var vi? Nu gör vi CV.